människor som står här ute i korridoren som vill in. Maka ihop oss lite så att alla får plats. Jag heter Kristin Kersh-Ingels och jag jobbar som kanslichef på .se och jag har ett ansvar för den här kampanjen. Och Get Online Week, det är en kampanj som, där det deltar 50 länder i och utanför Europa. Och vi har målet att 200 000 personer som inte använder internet ska börja använda internet under den här veckan. I Sverige så drivs kampanjen Get Online Week utan nätverket DigiDel 2013. Och vi har tagit på oss den här uppgiften efter samtal med Näringsdepartementet att driva kampanjen. Jag heter alltså Inga Lundén och jag är stadsbibliotekarie i Stockholm. Jag är också ordförande i Svensk biblioteksförening. Och jag jobbar också internationellt med de IT-frågorna. Och biblioteken tillsammans med folkbildningen, de står för just det här att få ihop världarna, precis som du sa. Att få ihop världarna för, så att alla människor kan vara en del av den här fantastiska världen. Det finns en betydande oro och en otrygghet om vi säger att nu ska ni vara de som går ut och berättar för folk hur man använder det här. Vi började med att jobba med något som vi kallar för mediasprånget. Mm. Och den började som en intern utbildning som vi är klara med nu i sommar. Där alla våra medarbetare ska känna sig, vi har 400 medarbetare på Stockholms stadsbibliotek. Alla ska känna sig trygga. Och vi har jobbat med decentral undervisning där Örjan är en av nyckelpersonerna. Ja, Örjan här sitter jag då. Och jag är ju bibliotekarie här på Kungsholmen. Och har även IT-ansvar. Nu händer det grejer med datorerna. Men det är som det ska vara. Det är som den här digitala tekniken. Ja, det ska vara lite. Den sitt eget liv. Jajamän. Men som sagt, jag gillar ju verkligen det här med IT-pedagogik faktiskt. Kanske skulle kunna säga att jag brinner för det till och med. Jag tycker det är jätteroligt att hjälpa besökare och ge datasupport och inte support. Och det är ju så här att ingen fråga är ju den andra lik. Och man lär sig saker hela tiden faktiskt. Lär sig nya saker av just användarna. Och det är ju tacksamt när man lyckas hjälpa någon och så med något knivigt datorproblem. Och så helt plötsligt löser det sig och den här personen blir glad. Det är ju suveränt. Anpassningar och IT-hjälpmedel, det ligger mig också varmt om hjärtat faktiskt. Det är något som jag är intresserad av. Och det är ju då framförallt kanske personer på, som har dyslexi och tal- och skrivsvårigheter. Synskador också. För dem ser jag ju då den här nya tekniken som öppnar väldigt stora möjligheter. Det här med surfplattor och det här med appar och till exempel att man kan vara egen nedladdare från TV. Under mina år här som bibliotekarie så blir jag förvånad hela tiden faktiskt över hur stort det här behovet är. Hur många som faktiskt behöver datasupport. Och det här är ju inte bara äldre som man kanske tror. Man får ju lätt en uppfattning att det är liksom äldre som har halkat efter. Men jag möter folk i alla olika åldrar och alla olika samhällsgrupper och så. Så det är ändå ett ganska stort problem. Får jag säga, alltså jag vet att det inte är inlagt i programmet, men ibland känner jag måste få säga några ord när jag ändå är här. Alltså för mig och regeringen var det alldeles självklart att ge ett ekonomiskt stöd till Get Online Week när frågan kom om vi hade möjlighet att göra detta. Därför att öka den digitala delaktigheten är ju ett av de mest centrala områdena i den digitala agenda som regeringen tog fram och presenterade så sent som i höstas. Och man kan diskutera hur många svenskar det är som ännu inte har blivit digitalt delaktiga. En del säger 1,3 miljoner, en del säger 0,5 miljon. Jag väljer att konstatera att det är alldeles för många, alldeles oavsett vilken siffra det är. Och därför är sådana här initiativ så viktiga. Det slog mig nu när du stod och pratade att vad är det som kännetecknar biblioteken? Och det är att där samlas personer som är som sitter här inne, som har slutat sitt yrkesverksamma liv och som kanske har i någon mening mer tid för den här typen av miljöer. Men sen går ju också mina döttrar, flitiga biblioteksbesökare. Det är klart att man kan
fundera på hur biblioteken skulle kunna vara en spännande mötesplats för den typen av mentorsprogram som nu växer fram, där unga får vara med och faktiskt hjälpa en del äldre in i den digitala världen. Jag är ganska övertygad om att det som krävs för att fler ska kunna bli digitalt delaktiga, det är användarvänlig teknik som är överkomlig i pris och där det som man upplever att man behöver faktiskt finns på nätet. Och mycket av det utvecklingsarbetet, det måste andra göra som regeringen inte råder över. Men en del saker kan vi göra från regeringens sida. Så jag tror att det som kännetecknar er gemensamt är att ni sänker trösklarna. Hit kan man komma utan att skämmas. Man kan vara nybörjare på tekniken och kanske erkänna. Jag kan erkänna att jag har aldrig laddat ner en e-bok. Det blir första gången jag gör det. Och det kan man göra i den här typen av miljöer. Vilket jag tycker är fantastiskt och förmodligen ett otroligt viktigt bidrag för att fler ska våga ta steget in i den digitala miljön. Därför att det är viktigt. I takt med att allt mer blir digitalt i samhället så blir det en demokratisk fråga att se till att öka den digitala delaktigheten. Nu tycker jag vi kör igång här. Då kan vi se upp efter den där. Och då finns det, där finns det inte så stort utbud. Ja, det där är lite knepigt för att få något att läsa. Ja, men jag är... Roligt att du kom hit idag. Mm. Och så vill jag säga att vi är glada över att Digidel finns med som ett gott exempel i den digitala agendan för Sverige. Och att vi nu kämpar för att det här perspektivet ska finnas med de regionala agendorna. Och vi har ju ett nätverk över hela Sverige nu, i alla län. Och vi kommer finnas med i de samtalen. Jättebra. Så vi ses framöver. Strålande. Tack så jättemycket. Tack så hemskt mycket. För att du kom hit. Ja, och tack till er. Jag fick kika. Tack så mycket. Tack.